Hej, funderar du på att ladda hemma? 1. Ställ dig frågan om du behöver ladda snabbt eller långsamt. Långsamt är enklast. 2. Satsa alltid på en laddbox. Kostar mellan 5 och 10 000, men det hjälper dig mycket och gör det mycket säkert. 3. Låt alltid en elektriker installera den på ett säkert sätt. 4. Det går att ladda med 220 volts uttag, men det medför vissa risker och undvik det i längden. Men enstaka gånger går det bra. 5. Det finns just nu ett bidrag på Naturvårdsverket, 10 000 kronor för att ladda hemma. Satsa på det.